Ikväll kommer det bli massor av sån här dans, för jag har stämt träff med Sveriges glittrigaste discobollar, Lina, Tess och Andreas i Alcazar. Ja, men ni vet, de lever, andas, sover och söker till och med nyser glitter. Och just nu så har de en egen discoshow här i Göteborg. Så är ni sugna på disco? Jag med! Då kör vi! Discopalatset. Nu drar vi in. Här är ni ju, hey! Alcazar! Hey! Äntligen, och ni håller på att repa danssteg. Ja, men vi går igenom lite så där. Vi har så mycket dans under kvällen som ibland blir står still, som igår. Jag gjorde fel. Så nu var jag tvungen att gå igenom. Jag gjorde något helt annat. Jag gick uppe och ni var nere. Jag bara... Jag låtsas som att det ska vara så. Ja, men det är ju så man gör när det är show, eller hur? Ja, om man gör fel, bara man gör med övertygelse, ja, då är det ingen som fattar någonting. Vi ska ju faktiskt få hänga med er här ikväll ju. Ja, välkomna till våran planet. Ja, exakt. Tack så mycket. Men är vi på en ny planet nu? Ja, nej, vi är väl nere på jorden nu. Ja, nu men vi kommer ju från en planet som heter Alcazar. Och vi är på väg ner till jorden för att vi vill frälsa folk med disco. Ja, försvara diskon. Försvara diskon. Och sen kraschar... Alltså landningen går inte så bra. Och här ser man då hur den har kraschlandat våran discoboll. Så kulissen här är skärvorna. Kan ni hjälpa mig upp lite här? Kom. Men vi har lite roliga namn på alla de här sakerna. Vi har tygerna som hänger här. Det kallar vi för slurpen. För att tygerna försvinner in i de här rören. Värsta Jola Bero-trycket. Hörrni, nu är det ju bara någon timme innan det är show. Mm. Vad händer nu? Jag måste sticka till sminket. Och ja, ni har annat att göra. Ja, jag ska faktiskt på lite kostymkoll. Mm. Ja. Och jag har en överraskning till dig. Häng med. Är det sant? Lycka till, Malin. Vi ses sen. Hejdå. Nu, Malin, tänkte du skulle testa hissen. Hissen? Ja, du ska flyga med mig. Då är det så här. Va? Stoppa in dina fötter här. Det här är alltså en del av showen, Andreas. Ja, nu klackar inte i. Så du... Och så trär du på den. Så. Är du säker på att du kan det här? Inte riktigt, men... Hur högt upp ska vi, Andreas? Högt. Är du höjden? Inte jättemycket, nej, tror jag. Då så. Du var. Du är så kaxig, du var. Man snurrar ju också runt här, ja, nu, det blir Andreas. Ju så. Det är ju lätt att bli lite yr här uppe. Går den om några gånger och så måste du ta... Och så är vi framme där. Precis. Och sen vad händer sen då? Nej, sen tar vi av oss den här. Och då ska det gå fort. Ja, exakt. Jag bara, ja, det går ju precis. Jättesnabbt där. Och sen, oj. Jag är redan klar, Andreas. Vad håller bra. Du på med? Shit. I can be an Alcazar. Just det. Alltså, det vilken... lite skönt. Alltså superskönt. Andreas, tusen tack för den här resan. Nej, jag skojar. Jag skojar också. Kom. Hej, Tess. Hej, Malin. Vad lugnt och skönt att vara här. Ja, här är lugnt och skönt. Och du får lite smink. Mm. Det här är världens bästa Conny. Hej. Hej, Conny. Conny, du håller på och vinkar fram och tillbaka sådär. Ja. Vad är det du håller på med? Jag pekar vart hon ska titta någonstans. Så nu gör jag sådär, då tittar hon uppåt. Det är så himla praktiskt, jag kan måla här under. Ni har ett eget språk. Jag har ett eget språk. Pekspråket, och inte bara ett sånt pekspråk. Nej, precis. Det är inte bara. Det är precis. Varför ska man ha så mycket smink, Tess? Ja, men vi lever ju lite i en låtsasvärld och vi skapar ju en illusion. Och Alcazar är ju lite av att
att det ska vara en flykt från verkligheten lite grann. Man kliver in i våran discovärld där allt är glittrigt och härligt. Och det kan tyckas vara väldigt ytligt, men det finns också en fin sak i det. Att det här är alla välkomna. Mm. Och det är okej att fly från verkligheten ibland, från all misär som händer. Trots att man vet att det finns hela tiden, så är det kanske skönt att bara få dance your troubles away, som vi säger. Mm. Och då, ja, så är ju sminket en del av den illusionen som vi bygger upp. Och alla glittriga kläder, det är vårat liksom paket, kan man säga. Ja. Är det finaldags här nu? Nu är det final, tittar jag. Och då har man glitter. Mer glitter, mindre bitter. Just det. Exakt. Men du, Tess, Melodifestivalen har ju ni varit med i jättemånga gånger. I am not a sinner nor a saint. Welcome to my galaxy. The place you be. Stay the night, won't you stay the night? I made the headlines. Blame it on the disco, blame it on the lights. We gonna party tonight. Utan Melodifestivalen så hade vi ju inte kunnat göra det vi gör, mer eller mindre. Folk hade inte fått se oss. Vi har på så länge, så det är ett spann på små barn till mamma, till mormor. Och det är ju jättekul. Vilken är Mello-favoritlåten då, av era egna? Alltså, jag diggar ju Alcastar. Min favorit är faktiskt Stay the Night. Ja, stay men the den är bra också. Stay the night. I can be your lover, hold on tight. Tess, ja. Kör hårt nu. Ja, tack, vad kul att ni är här. Hej. Ja, go, go, go. Yes. Här bor ju Andreas. Hej! Hey. Nu kommer jag besöka så här någon timme innan det där. Precis när jag skulle till och sminka mig. Du, Andreas, du har ju varit med i Alcazar sedan det började. Ja. Hur började allting? Alcazar började 1998. Det är 17 år sedan. Är det? Ja. Ah. Är det? Ja. Herregud. Alexander Bard är liksom grundaren bakom Alcazar. Vi hade jobbat tillsammans, jag och Alexander. Och sen så frågade han, sa han, ska du liksom göra ett litet projekt? Att du ingår i någon form av grupp. Typ ett boyband. Och då kände jag så här, fast jag är inte en boyband-kille alltså. Jag jobbar bättre med tjejer. För jag har så mycket tjejkompisar. Mm. Då frågade jag till dig, för då var du typ 8 år. Ja, då var jag jätteliten. Ja. Men varför blev ni ett discoband? Ja, då blev vi det. En del säger ju liksom det är slagermusik eller slag... Ja. Men det var ju också att ni var med i Melodifestivalen. Exakt. Med den. Ja. Men vi är disco, och vi är faktiskt den enda gruppen i Sverige som gör disco. Men tänk om det kommer säkert upp. Komma. Ja, det kommer att komma. Kommer att Nej, men vi väntar varje år i Mello att nu kommer det komma en ny, ung, fräsch discogrupp som tar över men tronen. Nej, inte ännu. Du har ju också glitter på dig på scenen. Ja, det är klart jag har. Glitter kan alla ha, killar också. Ja, men varför har inte killar glitter på sig då? Men jag vet inte, jag har det. Och jag tycker att man kan få se ut hur som helst. Glitter är jättekul. Men du, vad ska vi göra för att killarna som sitter hemma nu faktiskt ska börja använda lite mer glitter? Om man känner för att man vill ha lite glitter. Own it, work it, do it. Det är bara att köra. Gör det. Ja, gör det bara. Här är ni ju. Nej, men tjena. Hej. Igen. Du försvann en stund där. Vad håller ni på med här? Det här var ju fint. Mm. Det där, förstår du, det är våra scenskor som vi dansar runt i. Så här mycket bling? Jajamensan. Man kan aldrig få för mycket bling i en discoshow. Och det är ju liksom höga klackar här, Valina. Ja, fast faktum är att de där är faktiskt enormt sköna att showa runt i. Och det är för att de är specialgjorda åt oss. Mm, av våran fantastiska kläddesigner Margareta Julle. Ja, här står hon i egen hög person. Ja, visst. De är formade efter tjejernas fötter. Aha. Och sen så har de sin egen logga. Alltså, det är så cool! Nej. Kolla! Det står liksom Alcazar där under. Det är något så här ABBA över det. Malin, ska du inte hoppa i ett par? Då får jag prova? Ja, men det är klart att du ska. Ja, det är klart att jag ska. Kolla. Men de är höga alltså. Aha.
Woo! Den är inte jätte... Blame it on the disco, blame it on the lights. Ah, ah, we're gonna party tonight. Men det var ingen direkt snabb byte på det där, Malin. Nej, men vadå? Okay. Hur snabbt måste man byta om när man kommer bakom scenen? Men alltså, ni anar inte. Det är liksom en show i sig här bak. det går på... Ja, vi snackar alltså sekunder. Och så drar vi tröja och jag drar av mig min kjol det var på mig. Och av med skorna som jag har på mig. Så där, nu har jag ingenting på mig. Och på mig tar jag... Där sätter jag på mig så. Och så ska jag av med hår. Och så har jag Conny eller Matt som står här bak och drar upp dragkedjan åt mig. Så jag tar av mitt hår, på med nytt hår, för det är inte bara klädbyten, det är hårbyten också. Och så typ medan jag drar på mig handskarna här, så håller Mats eller Conny på och sätter på mina skor. Satsar där någonting, och så kanske man hinner ta lite glitter här och dutta på läpparna. Man hinner knappt liksom titta på sig själv i spegeln, sen är det bara... Den vägen. Vilken outfit är du mest nöjd med? Ja, jag har ju ett favoritnummer, och det är Menage à Trois, och det är de här. Ja, de är så snygga. Alltså förstå att de här är ditsatta en och en för hand. Förstå vilket jobb den här kvinnan gör. Har det hänt någonting pinsamt där på scenen hittills? Ja, det har det. Vi har ett litet så här klädbyte på scenen då vi river av oss och kastar bak våra kläder. Och jag då... råkade kasta mina byxor rakt i ansiktet på vår fantastiska saxofonist. Hur såg det ut? Vad var det för byxa? Alltså, det var den här. Så den liksom drar jag av mig då och bara kastar bak lite så här snyggt. Och då hamnade den? Då hamnade den. Om jag är, ja men om jag är han då? Så hamnade den sådär. Och så står han och spelar så här. Och han bara nickade fram så här så att de ramlade av. Ja, precis så. Fortsätter spela. Alltså, hallå! Hallå, Malin! Det där var en show. Som vet du duga alltså. Alltså, vi är så otroligt glada att vi har fått vara med hela dagen här. Men jag är jättekul att ni kom. Och som en liten treat tillbaka till er, eftersom vi har fått vara här, så ska ni på veckans fredagspresent! Nej, vilket fast och den är fylld av... Yes. Ja, det är upp, mamma! Får jag också ta en? Men då säger bara vi... en. Vill du också ha en? Ja, men vi får också här. Det är dags att säga hejdå till tittarna nu. Hej då alla sötnosar och glad hejdå. Puss och kram. Ett mycket godis. Så det är så. Disco, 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 disco. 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 Woo!